vi går där ute framför snö upp i pungen eller? Ut i Tallväg. Here we go again. Det är ingen energisystem på stranden. Det är lite mosigare snö här i skogen. Eller tomten eller vad det är någonstans. Alltså jag har en paus uppe på stegen här. Ta från andra hållet. Där kom man. Hej. Nu är vi hemma hos Jas. Här har vi en traktor. Här har vi en verkstad. Här har vi en bil. En till traktor. Ryker back, eller torkar mig. Synd att du inte får hoppa ner med den. Synd att du inte får hoppa ner med den. Menar du? Ja, det är mer att det är min bil som du kör med. Det var nu du skulle backa bil. Oj. Oh, vad snyggt den hoppar. Oj, jag ska snö. Jävla skit. Oj, jävla. Vad det ska vara dålig snö att gå på. Ja, det där gick jag. Hurra. Det är min summit, för fan. Den är gul. Därför det funkar så bra. Tims hade aldrig klarat det här, för den är inte gul. Gå och hämta, för jag tänker inte göra det. Menar du nu? Ja, du menar att det är mycket snö att gå i. Kommer nästa tomte där borta. Så, nu ska jag visa hur man knäcker drick. Bär armar. Så du ska kasta upp honom. Det var fan inte dåligt. Fail. Fy fan. Skogsmull i farten. Här har man ju värsta. Fan, måste vi ta oss dit också. Hej då.
Kanske ska ut på Gärdet och köra istället. Tror du det? Ja. Nej, nu slutar jag filma för... Nej, det är inte alls det. Du saknar glas på den. Nej, det är ingen glas. Det är snö. Nej, just det, nu ska jag bara hitta bilen också. Ja, en kvart tjena. Nej, oj. Vad gör Jonas då? Jag hittade det första största året. Det var ju bara två år. Yay! Fy fan, nu ska jag filma och ge det båda två. Det börjar bra. Jag kan ta till filmen. Okej, vad bra. Jag tänkte ändå gå i mina fotspår en bit här. Fy fan, där var det ju snö. Jag vet inte, jag diker ut rampa. Det är inga differenser. Jo, där är bara främre ikopplat. Alla är differenser. Han är längst ner, ja. Ja, tänkte jag. Högst upp. Ja, då är det inte spärrat alltså. Vem blir första att köra ner i ån? Ja, jag kan ju offra det, för det är inte din bil. Det är vattentäten. Ja, det är så jobbigt. Hej, hej! Oh! Oh, jag kommer inte runt. Ja, Erik sa kanske det. Längst bort. Din kom, jag hinner på 10 sekunder. Nej! Slöa bil har jag. Ja. Det var bra bäver. Bäverbo där att skävla på. Plums. Plums. Yay! Hopp. Jävla snygg vändning. Fullt planerat.